God morgon och välkomna till denna lördag och denna challenge. Idag firar vi 100 plus prenumeranter med en 10 000 kalori challenge. Som ni har sett i beskrivningen så vet ni vad det är dags för idag. Det är lördag den 12 juni och den är 09:36 just nu. Jag har inte ätit någonting idag. Jag har precis gått upp. Jag har lagt på ett ansikte och alltså jag vet inte, jag sminkar mig aldrig och därav så vet jag inte om jag tyckte att det blev så bra. Jag är inte så, i och med att man aldrig gör det så blir man inte så duktig på det heller. Men, det får sitta där för nu. Jag tänkte att en video på kanalen när jag är sminkad, det hade varit trevligt. Men jag vet inte om det blev så trevligt. Jag ska i alla fall i denna stund gå ner till min cykel. Jag ska cykla hem till mina föräldrar, hämta min vovve som jag ska passa idag. Och sen ska vi åka förbi Max, köpa massa mat, åka tillbaka hit, käka massa mat och ja, det är det som händer. Och nu fick jag hicka, men det är också kul. Skitmycket så jag vet inte om ni hör oss. Men det blev inte alls som vi tänkt oss. Bilen var inte hemma hos mina föräldrar så jag skulle lånat. Så nu tar vi en liten promenad ner till min bror och lånar bilen där. Bara det att Märta inte alltid är jättevillig och nu börjar det bli varmt dessutom så att nu. Vi får se, jag har fått bära den en liten bit. Det är inte så jättelångt kvar så att jag kan bära henne om det blir för varmt. Men sånt är läget just nu. Oj, kör man vidare. Det blåser asmycket. Jag hade inte tänkt filma med den här kameran idag heller. Men jag hade glömt min kamera nere på Friskis. Så jag tror att vi ska åka dit och hämta den andra. Den är lite bättre. Friskis och hämtar min andra kamera. Då gör vi det. Börjar vi där. Jag fattar inte riktigt. Det står meddelande när du har anlänt på vår parkering. Men jag fattar inte hur. Försöker fram och ställa mig framför ytterdörren då. Tack så mycket. Ja, men du? Tack snälla. Två stora maxpåsar. Hur sugen är du, Märta? Ni som har hängt med på kanalen, ni vet att jag kör lite kostschema just nu. Jag ligger lite lägre på kalorierna. Och kör ju tråkmat. Alltså jag tycker maten är svingod som jag äter, så att det är verkligen inte det. Men jag tror fan man saknar sånt här någon gång ibland.
Så att det kommer ju bli svingott idag. Så här hade vi en cheese and bacon. Där tog jag en meny. Så det är cheese and bacon med mellankola och en mellanpommes. Sen köpte jag en lux shake choklad. Crispy chicken and bacon. Den tror jag kanske ska börja med. Jag vill ju att kycklingen fortfarande ska vara crispy. Nu har vi en umami bacon. Just ja. Mozzarella sticks. Och en... Nu måste detta vara en... Nu kollar jag i. Triple cheese. En triple cheese. Jag tror inte jag beställde den. Jag är sjukt taggad på det här. Alltså det ska bli så jävla gott. Jag vet inte vad som börjar nästan. De här är ju matiga alltså. Men jävligt goda. Jag ska hämta lite hundgodis till dig. Vi börjar med den här crispy chicken and bacon. Och ja, vi får gå igenom. Jag måste äta medan det är varmt. Så att vi går igenom efteråt intaget på det här. Så ja, jag vet inte om det är för att jag inte har ätit sånt här på en hel evighet. Eller om den här faktiskt var helt magisk. I så fall är den typ en ny favorit. Jag tänker att jag kommer snabbspola ändå så att jag kör på lite solsidan så att jag kan ha någonting att kolla på. Hej! Lite nu, Märta. Jag måste ladda kamerabatteriet. Men burgarna är nere, pommesarna är nere. Sen har vi två såna här kvar. Jag åt en, men jag tyckte inte att de var goda. Alltså jag, här när det blir så mycket ost, alltså jag fixar inte det. Sen har jag, ja, den här kommer inte räkna ändå. Utan det är en Cola Zero. Så att den kommer jag bara dricka för att det är gött. Och sen så har jag kvar den här nu då. Så jag ska lägga mig här i soffan och ha den som lite efterrätt. Och ja, det var lite kämpigt på slutet. Jag tror att det var att första burgaren var den godaste. Och sen blev allting lite torrt. Just det här när det är dubbelburgare och det inte är så mycket, inte så mycket dressing i dem liksom. Och sen så har jag tagit bort
lök i burgare och den här gurkan. Så att, men det ger inte så mycket, så att jag tänker att det, jag kan ta bort några kalorier om du vill det. Men då landade vi på, så jag landade på 4470 kalorier när jag har druckit upp lyxshaken. Men vi får räkna bort de här oststixen. Så kanske, ja, ish 4200. Ja, nu är man lite smått mätt, så att vi ska bara mysa här. Jag har ju nästan aldrig Märta, även om ni ser henne ganska ofta på kanalen, så har jag henne, ja, någon gång i veckan på sin höjd typ. Så att nu ska vi passa på att kramas lite och så ska jag försöka få i mig min lyxshake. Oh. Och smälta maten, hoppas att jag kan gå och bajsa sen alltså. Så att det släpper lite tryck i magen. Men ja, så får vi avvakta lite till nästa måltid. Oh, vi är trötta, Märta. Vet, när man äter jättemycket mat så hamnar man i så här matkoma och bara, ni som kollar på matkomas kanal, ni vet att de har nämnt det någon gång ibland också. Och det är ju verkligen så. Så jag har faktiskt somnat lite här på soffan. Och ja, ska se vad klockan är. Den är 2:15. Jag håller på att kolla på ungdomskuppen i gymnastik. En live-tävling på Gymnastikförbundets YouTube-kanal. Och nu har Varberg kört sina varv, så nu tänker jag att nu ska jag och Märta gå ut. Jag har sett det jag ville se. Så vi ska gå ut och kissa lite. Och sen tänker jag att det är dags att köra en liten fika här hemma. Och ja, som ni vet så socker, det blir man ju lite pigg av, så att det får vi ju tro. Jag har förresten druckit upp den här, så den är slut. Oj, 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 oj. Där. Det är min allra bästa vän i hela världen. Så här. Det är dags för lite nya intag. Och alltså, det känns som att den här utmaningen kommer vara tuffare än vad jag hade förväntat mig. Den här maxmaten ligger som en sten i magen. Men jag är sugen på lite fika nu. Så jag tänker mig, alltså, ursäkta att det blir, det är så eller? Det står ovanpå en maxkopp längst ut på kanten på den, så att det är väldigt safety, så safety first. Jag köpte Delicatobollar. Jag tänker mig att vi börjar med tre. Jag får ta mina. Börjar med tre. Sen har jag köpt spraygrädde choklad. Den här är ju lite svår att måtta, så den här får vi bara försöka. Hoppas att vi äter upp hela. Oj. Alltså, sprutgrädde har jag köpt tidigare. Men jag har köpt den här med choklad.
Men den var nog bra. Ni ser ju inte ens min skapelse. Det är ju för jäkligt. Och ja. Jag älskar delikatobollar. Jag älskar att ha grädde till dem. Någon mer än jag, eller? Delikatoboll och grädde. Då lever man ju bara sitt bästa liv liksom. Mm. Sen är jag nog jävligt törstig hela tiden. Så tyvärr går det åt mycket vatten. Jag säger tyvärr för att det spänner ut magen. Så man blir väldigt mätt. Mamma. Vi kämpar på här. Och sen tog jag även upp en glass ur frysen. En sån här Bueno ice cream bar. Den innehåller 132 kalorier bara. Men den är otroligt lättäten också, så att ja. Typ 1000 kalorier i hela askan skulle jag gissa på. Utan att räkna. Men det är också så jävla gott. Men jag kommer typ behöva ligga ner sen för att det är... Jag har inget matbord och det här är... Det är otroligt jobbigt att sitta så här. Dels får jag jävligt ont i ryggen och dels så... ja, klämmer det ihop magen. Det var det. Okej, 3 chokladbollar och en glass är nere. Telefonsamtalet inkom 08:55 och nu måste jag vila lite. Nej, det var från en mobil. Jag måste lägga mig och vila lite innan jag kan äta något mer. Alltså min mage är som en ballong. Jag är så mätt. Jag har köpt så mycket gott som jag bara nu bara, jag orkar typ inte äta någonting, men klockan är bara 4. Så jag tänker att jag skulle kunna chilla och vänta till ikväll liksom, och så ha lördagsmys ikväll, förhoppningsvis vara lite hungrig då. Jag behöver ta fram lite vatten.
Man blir enormt törstig. Ska jag nog i alla fall äta en munk, tänker jag. Sen har jag såna här. Jag handlade från Matsmart och så hade de såna här. Alltså de här är så fruktansvärt goda. Jag köpte även såna här. Också svingoda och ganska energitäta skulle jag tro. Ja, 180 kalorier per ägg. Lite smågodis. Så det kommer att få stå här. Just nu är jag nog mest sugen på lite så här, lite salt. Vatten. Och att gå på toa. Bajsa. Men jag ska ligga här och snacka och så ska jag vila. Alltså jag ligger ju typ mellan att vara vaken och sova hela tiden. Och så ska jag kolla på Beck. Min bror har precis varit här och hämtat min vovve. Så att jag är ensam här ikväll. Jag måste säga att jag är fan sämst idag. Eller det kanske jag ska säga senare. Jag fortsätter kämpa vidare. Jag har precis sovit. Så nu när man vaknar så bara, nu vill jag ha något igen. Jag får bara se hur länge det är. Håller i sig. Rosa munk nere. Vet inte heller hur mycket kalorier jag har att hämta här. Jag hoppas på en del. Oj. Den är väl absolut inte fokusera, men det är såna Oreo-ägg. Ja, den är mörk i 40-årsåldern. Glasögon. Mustasch. Jag tror nu redan nu att jag kommer må illa efter det här. Som bor på Kanalöarna. Men... Och vad betyder detta nu? Ett Pringles-rör. Och såna här pepparkakskulor. Jag är inte så sugen på dem. Men jag insåg att den där lilla påsen innehåller typ 500 kalorier. Så det borde vara ganska lätt att trycka den. Bussen. Är det nu, Majsan? Ja, det är klart. Ja, ja.
Alltså det här var tyngre än vad jag trodde. Det är så sjukt mätt och illamående och vill bara... Jag vill inte stoppa något mer i munnen nu. Just nu är jag på 7930 kalorier. Det enda jag vill är att ligga stilla i soffan och dricka vatten alltså. Det känns som att min mage gör uppror. Men jag ska äta dessa två. Och i denna stund klingade in en Vilma som började prenumerera på kanalen. Hoppas ni tycker om dagens video. Och jag trodde att det här skulle vara så mycket lättare. Jag trodde inte att jag skulle må så här dåligt av det. Jag brukar kunna äta ganska mycket. Men jag vet inte om jag satte mig i skiten när jag drog på med så pass mycket som start i morse. För att den har liksom suttit som en sten i magen hela dagen. Okej, nu har jag äntligen, det tog mig en hel evighet att hitta näringsvärdet på den här cookies and cream. Men till slut så, och får jag i med de här två så landar vi på typ 600. Och då är vi på typ 8500. Så ja. Ett rör nere. Ja, som ni såg, den här är uppäten. Fan, det har jag inte ens räknat med. Jag har ätit lite mer godis. Jag har ätit en chokladboll till. Lite grädde. Och så de här två munkarna då. Jag måste gå och väga hur mycket godis jag ätit. Jag som trodde att jag var på 9638 visade ju sig då, i och med att jag hade ätit lite godis också. Grädden har jag inte ens räknat med, så att hamnade jag på 10038. Och jag är så glad att det är över. Alltså jag har mått så skit hela dagen. Och ja, det är väldigt skönt att det är slut på det här. Testa inte detta hemma. Men detta var som tack till 100 prenumeranter. Och jag hoppas att vi fortsätter växa tillsammans. Och ja. Ska vi göra vid 200 prenumeranter, blir det 20 000 kalorier då? Svar nej. Det tror jag blir svårt. Alltså, i så fall måste vi komma på något nytt upplägg för att... det har varit så tungt idag och klockan är nu mera 11 på kvällen. Jag började visserligen 11 på förmiddagen. Och klockan är nu... Right. Klockan är 23.06. Så det har gått lite drygt 12 timmar sen jag startade denna challenge. Så att jag hade väl i och för sig kunnat köra 12 timmar till. Så ja, nästa gång får det väl i så fall bli 20 000 på 24 timmar. Men det var allting för denna gången.
hoppas att ni gillade videon. Vi hörs igen i nästa. Puss och kram, ta hand om er. Och testa inte det här hemma.